En röstlängd. Att ha rösträtt. En opinionsundersökning. En poströst. En poströst. Att ha rösträtt. En opinionsundersökning. En röstlängd. En röstlängd. Att ha rösträtt. En opinionsundersökning. En poströst. En röstlängd är en lista med personer som är röstberättigade. I de flesta länder har man inte rösträtt förrän man är 18 år. Tidningar genomför ofta opinionsundersökningar innan ett val för att ta reda på vad folk tycker. En röst som lämnas per post kallar man en poströst. En röstlängd.
En opinionsundersökning. Att ha rösträtt. En poströst. En valbevakare. Valfusk. En valsedel. En valbevakare. Valfusk. En valsedel. En valbevakare. Valfusk. En valsedel. Val blir ibland observerade av internationella valbevakare. Partier begår valfusk om de försöker att vinna valet på oärliga sätt. Valsedeln förklarades ogiltig. En valurna. En vallokal. Ett valbås. En valurna. En vallokal. Ett valbås. En valurna. En vallokal. Ett valbås.
Efter det att du fyllt i din valsedel stoppar du den i valurnan. Det finns en kö framför vallokalen. I vallokalen finns det 8 valbås. En valurna. En vallokal. Valfusk. En valbevakare. Ett valbås. En valsedel. Elva. En rygg. En trestjärnig restaurang. Vi satte oss i soffan. Att se. Jag mår dåligt. Närmaste bensinstation. En rovfågel. Vi ska träffa dem nästa vecka.
Barn, när klär ni på er? Snart? Politik. Ett land. En demokrati. Politik. Ett land. En demokrati. Politik. Ett land. En demokrati. Förra sommaren besökte jag 5 olika länder i Sydamerika. I en demokrati väljs regeringen av folket. Politik. Ett land. En demokrati. Socialdemokrati. Kommunism. Liberalism. Kommunism. Socialdemokrati. Liberalism. Socialdemokrati. Kommunism. Liberalism. Socialdemokratin är en politisk ideologi till vänster om mitten. I före detta Sovjetunionen utövades kommunism.
Liberalismen ger makten åt individen och den fria marknaden. En monarki. En lag. Att regera. En lag. Att regera. En monarki. En monarki. En lag. Att regera. En monarki leds av en kung eller drottning. Rökförbud har blivit lag i många länder. Den här politikern vann idag rätten att regera landet. Kommunism. Att regera. Liberalism. En lag. En monarki. Socialdemokrati. Han har en vacker kropp. Jag har blivit stucken. Vi har 1000 skalbaggar i vårt tält. Upp med händerna. Nej, tyvärr inte. Ett spannmål.
Ta hus i helvete. Av en slump. En mun. Hur mycket blir det? Vänstern. Ett högerparti. Ett parlament. En partiledare. Vänstern. Ett parlament. En partiledare. Ett högerparti. Vänstern. Ett högerparti. Ett parlament. En partiledare. Vänstern besegrade det konservativa partiet förra veckan. Ett ultrakonservativt högerparti har ökat sin makt. Organet som har makten att stifta nya lagar är parlamentet. Efter en hemsk kamp mellan fraktionerna har partiet en ny partiledare. Ett parlament. Ett högerparti. En partiledare. Vänstern. En diktator. En statskupp.
En revolution. En revolution. En diktator. En statskupp. En diktator. En statskupp. En revolution. Hitler, Amin och Franco är alla ökända diktatorer. Militären störtade regeringen med en snabb och blodig statskupp. –1789, året för den franska revolutionen. Kapitalistisk. Gräsrotsrörelse. Att störta. Kapitalistisk. Att störta. Gräsrotsrörelse. Kapitalistisk. Gräsrotsrörelse. Att störta. Det är ett kapitalistiskt system. De flesta näringslivsgrenar styrs av privatpersoner. Det var en gräsrotsrörelse. Normala människor kämpade för det de trodde på.
En hemlig organisation smidde planer på att störta regeringen. Gräsrotsrörelse. Kapitalistisk. En statskupp. En revolution. En diktator. Att störta. Han lider av sömnbrist. Ett pepparkorn. Han är stolt som en tupp. I streck. Två. En morot. En skål. Men. Att simma. Jonas hyr en trea i Köpenhamn. Är du intresserad av politik? Jag har ingen aning om vem jag ska rösta på. Utrikesministern har träffat den engelske premiärministern idag. I valet fick vänstern majoriteten.
I valet fick vänstern majoriteten. Utrikesministern har träffat den engelske premiärministern idag. Är du intresserad av politik? Jag har ingen aning om vem jag ska rösta på. Är du intresserad av politik? Jag har ingen aning om vem jag ska rösta på. Utrikesministern har träffat den engelske premiärministern idag. I valet fick vänstern majoriteten. Utrikesministern har träffat den engelske premiärministern idag. I valet fick vänstern majoriteten. Är du intresserad av politik? Jag har ingen aning om vem jag ska rösta på. Valsedeln förklarades ogiltig. Många av mina vänner brukar rösta på vänstern. Valkampanjen går in i slutfasen. På toppmötet samlades de viktigaste politikerna i världen.
På toppmötet samlades de viktigaste politikerna i världen. Valsedeln förklarades ogiltig. Många av mina vänner brukar rösta på vänstern. Valkampanjen går in i slutfasen. Valsedeln förklarades ogiltig. Många av mina vänner brukar rösta på vänstern. Valkampanjen går in i slutfasen. På toppmötet samlades de viktigaste politikerna i världen. Valsedeln förklarades ogiltig. Många av mina vänner brukar rösta på vänstern. Valkampanjen går in i slutfasen. På toppmötet samlades de viktigaste politikerna i världen. Jag har ingen aning om vem jag ska rösta på. Utrikesministern har träffat den engelske premiärministern idag. I valet fick vänstern majoriteten. På toppmötet samlades de viktigaste politikerna i världen. I valet fick vänstern majoriteten.